Vi har glädjen att hälsa Werner Schönrund välkommen hit för en föreläsning. Werner Schönrund är professor emeritus, pensionerad professor i systematisk teologi med bakgrund både vid Lunds, vid flera universitet, Lund, Oxford, Glasgow och till sist Oslo. Och för närvarande bor han i Starbrücken. Du får säga lite mer om dig själv kanske också. Men framförallt så ska du tala om kärlekens väg. Hur kyrkan och samhället kan förvandlas genom praktiserandet av kristen tro. Så varmt välkommen och mycket roligt att ha dig här. Ja, god morgon. Jag hoppas att ni hör mig och att ni kan uthärda min tyska accent när jag talar svenska. Jag är 40 år och en vecka gift med en göteborgska. Så om jag inte lärt mig det riktiga, det är såklart hennes fel. Men jag ska berätta för henne sen. Det är jätteroligt att vara här i Visby. Det är inte mitt första besök, men det är första gången jag får tala i denna fantastiska anrika kyrkan. Och jag tackar biskopen och prosten Annika för den vänliga inbjudan. Det är en ära att komma hit och tala tillsammans med er, begrunda tillsammans med er vad vi håller på med i kyrkan i denna tid där vi lever idag. Vad jag egentligen i 7 steg vill göra är att prata om förhållandet mellan kärlek och tro. Det förhållandet har störts i kyrkohistorien ibland och ibland även idag. Och jag försöker med det lilla jag kan att rätta till det tillsammans med det. Låt mig börja då i första av 7 steg så här. Vad förväntar vi oss från Gud idag? Har vi förväntningar? Hur bedömer vi vårt bidrag till Guds kommande rike som vi bad om och för och i gudstjänsten innan? Hur föreställer vi oss Guds rike och var? Har Gotland att göra med Guds rike och Guds rikes ankomst? Och vad betyder kallelse och efterföljelse för oss i kyrka på Gotland, i Sverige, men också i världen? Idag är det många som konkurrerar med oss kristna om tron. Vi alla är medvetna om den pågående valrörelsen i USA. Tror vi på Trump? Tror vi på Harris? Tror vi på Putins alla påstådda sanningar? Tror vi, det hörde vi i läsningar, på kapitalismen, på rättvisan, på klimatförändringen, på regeringen, på kyrkan, på Allah, på Jesus Kristus och så vidare? Vem tror vi på? Tror vi på oss själva? Bara några frågor till inledningen. Andra, och en av huvudpunkterna. Vad är tro egentligen för något? Vad menar vi när vi pratar om tro? Inte bara om religiöst, om tro. Att tro kan betyda att ingå i en dynamisk relation med andra människor. Med Gud. Med Guds pågående skapelse och försoningsprojekt. Men att tro kan även betyda att säga ja till att acceptera ett paket av trossatser. Att världen är rund, att människan är främst goda, att den som jag möter vill mig väl, att Jesus Kristus har dött för våra synder och så vidare. I kristet sammanhang blandar man ofta ihop två sätt att tro. Tro som en relation och tro på vissa lärosatser, dogmen, doktriner och så vidare. Och det kan därför hända att vi reducerar tron plott till ett försanthållande av lärosatser som vi har memorerat, rapplat ihop när det behövs. Medan den personliga relationsdynamiken förtvinar och då dör tron eller tron förvandlas till en fundamentalistisk sektartad sak.
Det var den dynamik som Martin Luther i sin under sin studietid och som ung munk och präst upplevde, att det var inte tillräckligt med relation till Gud, men massvis med tron på alla möjliga dogmer och doktriner som kyrkan har samlat ihop under århundraden. Att tro i allmänhet betyder först och främst att ha tillit till någon annan, till en annan person. Men tillit är inte någonting man köper på banken eller på Konsum. Tillit behöver växa. Tillit behöver ett språk, ett rum, en tid, en förväntan, en atmosfär, en kultur för att blomstra. Hur skulle vi kunna förnya trons språkdräkt idag? När vi pratar till våra medmänniskor i Sverige som har tappat språk om tron. Jag hade förmånen att för 2 veckor sedan prata i Lund till en sällskap av pensionerade professorer i medicin, teknik och naturvetenskap. Det var jätteintressant för mig som teolog. Kan vi överhuvudtaget hitta varandra att prata om religion, om tron? Det kan man. De hade alla en tro. Men de hade ingen delat språk att kunna begrunda det. Att kommunicera med varandra om det. Jag blev omskakad när jag begrep hur viktigt för dem det var, trots min otillräckliga svenska, att hitta någon som kan hjälpa dem, en slags barnmorska som kan hjälpa dem att hitta ett språk, att uttrycka det som de har hela sitt liv känt men inte vågat tala i offentlighet om. Det var, när jag förberedde mig för det var en påminnelse om vad det handlar för oss. Inte vi oss emellan som är aktiva kristna i församling och så vidare. Men hur pratar vi med dem som är utanför? Och har vi en förväntan att Gud talar till och med till dem utanför på ett språk som vi kanske inte förstår? Så hur kan vi komma in i relation och i kommunikation med varandra på nytt att tala om det inre livet men också om det yttre livet som vi har hört redan i predikan idag hänger så intimt ihop? Det är viktigt dock att vi skiljer tron från optimism eller pålitlighet. När jag flög hit igår hade jag en viss tillit att SAS trots starka vindförhållanden tar mig hit. Men det har inte med tron att göra. Det har med pålitlighet att göra. Men inte med en dynamisk relation som förändras. Även om brist på flygplan och brist på piloter och så vidare hade inte gjort det möjligt att jag skulle kunna vara här idag. Så allt hänger ihop. Men tron i den trängre mening, inte som optimism eller pålitlighet, har med sanningen att göra. Inte med sanningen som vi har i fickan som kan vi ta ut när det passar, men med sanningen som vi gemensamt är på väg att söka oss till. Utan tillit till varandra, inget språk, ingen sanning. När vi nu lever i en inte bara vi, det har alltid varit så, men när vi idag lever i en konkurrensförhållande där sanningen produceras på löpande band så att de skulle passa de som vill utöva makt över oss, är tron en rebellisk sätt att utmana alla sanningar, även våra egna. Kan jag lita på dig? Talar du sanning för mig? Menar du allvar eller skämtar du bara? Kan jag relatera till dig? Hur kan vår relation växa? Längtar vi efter sanningen i vår värld tillsammans? En värld som är så full av olika meningar och påståenden. Men också hur kan vi hantera konflikter som uppstår när vi talar om tron? Min tro gentemot din tro. Hur löser vi våra troskonflikter som har alltid funnits bara i olika skepnader? Tro innebär också lärjungeskap. Och det är intressant när man läser evangelierna, och det spelar en roll vilken man börjar med. När Jesus tittar folk i ögonen och säger, tror du?
Da mener han ikke, tror du at Fader, Sønn, Hellige Ande, en treenighet, de tre personer, og så videre. Det handler ikke om det, men det har du tillit at Gud er nærværende? Har du tillit at liv kan forandres nå? Er du beredt på forandring, eller rabler du bare opp trosetter som du har lært på søndagsskolen? Ingenting mot søndagsskolen, men first things first. Min tredje punkt er at tro uten kjærlek er farlig. Så troen kan bli farlig, kan bli dødende. Jeg nevnte at min fru kommer fra Göteborg, men vi träffades utanför Belfast för 41 år sedan, denna helg faktiskt, mitt i medborgarkriget i Nordirland. För hon hade bestämt sig, hon jobbade i Svenska kyrkan i Göteborg, hon hade bestämt sig att ta tjänstledig och jobba då frivilligt ett år i ett försoningscentrum för katoliker och protestanter. Och jag hade vid den tiden varit 2 år i tjänst på Trinity College Dublin och mina studenter som kom från Nordirland sa att det är inte bara mord och dödande, det är också nya dynamiska rörelser och du ska gå upp till Nordirland och besöka ett av de centren och det gjorde jag. Och sedan dess försonas min fru och jag mellan protestantism och katolicism. Det har gått bra för oss förresten. Men vad vi har lärt oss, bägge två, Betty och jag, i Nordirland är att tron kan bli dödlig. När den är utan kärlek. När tron blir ett slags mantel, en slags rock över allt annat som kvävs under det. Och bara trosatserna och inte relationen är där och man slår varandra över huvudet med sin tro. Jag upplevde en gång i en kyrka utanför Belfast där jag väntade att någon skulle hämta mig och köra mig då när jag var förälskad i Betty till detta centrum. Och jag satt bakom i kyrkan och väntade för min chaufför. Hörde jag, det var en grupp unga människor i koret som bad. Och en av deras bön var riktad mot mig. De visste inte att jag satt där. Det var det mest kusliga jag varit med som teolog. De bad på engelska, I say in English, Lord, protect us from this Catholic teacher of our ordinance in Dublin. Jag var helt baff, för det var jag. Det bads emot. Och då ropade jag och sa, wait a moment. Det är jag. De var totalt ställda, de visste inte vad de skulle säga. De bad ju bara i för sig mot någon, inte mot mig personligen. De hade inte träffat mot mig, nordirländare som alla irländare är oerhört gästvänliga och hjärtliga. Så vi satt ihop och pratade om detta. Men då blev jag oväntat offer för tro. Men när vi pratade upptäckte vi att vi tror ju detsamma. Vi hade bara fördömer att någon i Dublin som händelsevis är född katolsk kunde inte tala sanning. Och bara i Belfast i Church of Ireland kunde finnas rätt sanning. Och när de hörde att jag var tysk var de ännu mer förstörda för de ville ju inte vara ovänlig mot någon utifrån. Så tron är ett farlig sak om den kommer utan kärlek. Och kärlek kan ju bara komma när vi möts. Kärlek är den gudomliga gåvan som alla människor har fått. Inte alla vet det, men alla har fått det. Det vet vi. Men konflikt är inte motsatsen till kärlek. Utan konflikt är det sammanhang i vilken kärleken kan blomstra. Som jag nämnde för några av presskandidaterna i morse, för några år sedan var jag på en föreläsningsresa i Kina, i Hongkong och i Peking. Och just då, utan att jag visste det, hade kommunistpartiet i Kina en 5-årsplan, som de brukar ha, om kärlek och harmoni. Och min föreläsning var annonserad om kärlek och konflikt. Så det var ju en utmaning för oss alla. Och jag försökte då visa att konflikt är inte motsatsen till kärlek. Men kärleken är den gåvan som vi har fått att hantera konflikter. Konflikter oss emellan, men konflikter inom oss själva också. Och konflikter med Gud, som profeterna Jeremia inte minst kan berätta om så mycket.
Det er interessant at apostel Paulus skriver i 1. Korintherbrevet, berømte kapittel 13, som leses jo for øvrig nesten hos alle bryllupsgudstjenester fortfarande, det han sier at kjærleken er viktigast, evig, guddommelig. Det som har bestånd medan tro og håp er menneskelig og kommer at dø med oss. Det er verdt at reflektere over. At troen er det som oppretter Guds relasjon til oss. Håp og tro er dødelige, som vi har hørt i skriftlesningen i dag. De kan vi ikke holde med, de dør. Men hva er kjærlek? Har evighetskarakter. Men når vi taler om kjærlek, taler vi ikke om en sentimentalisert, seksualisert, pornografisert, romantisert, noen ting. Men vi taler om, for å sitere Søren Kierkegaard, om et hårdt arbeide. At relatere til hverandre, til Gud, til Guds pågående skapelse og forsoningsprosjekt, og ikke minst til vårt eget framväxande jag. Ofte er denne siste aspekten av kjærlek den svåreste. Få av oss elsker seg selve, og jeg taler ikke om egoismen her, jeg taler om den dynamiske relasjonen. Men det er interessant, når vi bad trosbekjennelsen i dag, og even de andre trosbekjennelsene som vi ikke hadde i dag, i ingen av dem finnes kjærlek med. Det tykte også verdt å reflektere over. Neste år fires jo 1700 års minne av konsiliet i Nicea. Og jeg var nylig i Glasgow, og der satt noen til meg, hvor jeg forberedte meg for å fire dette. Og da sa jeg, jeg vet ikke riktig hvilken aspekt jeg skal fire. Skal vi fire at kjærleken ikke fanns med? Skal vi fire at det var Konstantin Kjæseren som har ordnet konsiliet for at han ville enhetlighet i kjøkken og i riket? Skal vi fire det? Eller hva skal vi fire exakt der? Eller skal vi fire Guds kjærlek som kom til oss i Jesus Kristus og den helige ande? Det vil jeg gjerne fire. Men even konsilsfiranden kan være farlige. For da firer vi bare en trossats, men ikke en dynamisk gudsrelasjon. Så det er konstigt at våre trosbekjennelsene ikke har kjærleken med. Og det er framfor alt i en stat som Visby er viktig når vi funderer på hva er misjon, hva har det vært, hva kan det være i dag. Det gjelder det også. Misjon uten kjærlek er farlig. Jeg har opplevd, som sagt, på de ulike reser i Kina, men også på andre steder, den der svåre kamp og forsøk, framfor alt av unge kristne, låt oss stanna i Kina, i Peking, at hitta et kinesisk uttrykk for å relatere til Gud. Og ikke bare en svensk eller en tysk, som var både mye aktive i Kina-misjonen, ofte tilsammans, iblant mot hverandre, men mest tilsammans. Det var en eksporterende av troen. Man kan lese hos biskop Jonas Jonsson og andre svensker som har nylig skrivet opp denne misjonshistorien. Hva gikk bra og hva gikk dårlig? Det ble alltid bra når det kommer til et utbytte med kinesiske mennesker. At man lyssnade på dem. De vil de også lyssna. Så i kjærleken er det først og fremst lyssnandens gåva. Og det gjelder i alle de fyra med hverandre sammenhengende kjærleksrelasjoner. Men vi tenker på misjonen i dag. Jeg holder med i svenska kyrkan, norska kyrkan og katolska kyrkan at et kristet liv er et missionarisk liv. Men det er ikke et missionarisk liv der vi går rundt på torget og sier du skal tro på det og det og det og hva vet jeg. Det er ikke det som jeg tycker missionen inneholder. Jeg leste førre vekken i en ny utkommen bok om kristendom i Nord-Europa og Vest-Europa, altså Irland, Storbritannien og nordiske länder, at empiriske data sier at antallet ateister har de siste 100 årene bare høyts marginellt, om jeg minns rett, fra 2,4 til 2,7%. Men hva er høyt radikalt, er antallet
och jag kan bara den engelska namnet på det, of knowns, N-O-N-E. Knowns, det betyder de som är inte mot någon tron, men som har inte kommit i samband. Alltså de pensionerade lundaprofessorerna jag nämnde innan. Men om vi utgår ifrån att alla människor har fått hoppets, trons och kärlek, framför allt kärlekens gåva, måste vi ju hitta en möjlighet att prata med dem. Men kanske istället för att ta stora skepp från Kockums skeppsjord och åka till Kina, kunde vi gå ut och höra vad de har att säga. Att lyssna på dem. Gör det som judiske filosofen Martin Buber har rekommenderat, och Dag Hammarskjöld och med flera, att vi lyssnar vad Gud genom dem har att säga till oss. Så att vi tillåter missionen inte bara av vad vi har att säga till andra, men vad Gud genom de andra kanske har att säga till oss. Så mission kan inte vara en ensidig riktad process. Men mission är alltid ömsesidigt. Och om vi inte är del av den ömsesidighet som kärleken bjuder, då blir tron ett hot mot andra och mot oss. Men det gäller också för den inom kristna ekumeniken. Det finns ju alltid den faran att någon grupp hävdar att de är de enda som besitter den rätta tron. Som de som bad mot mig i Nordirland, och som var jag ärligt upprörd att jag skulle förstöra deras prästkandidaternas tron. Jag hoppas jag inte gjort det, men jag vet inte. När jag växte upp i sydvästra Tyskland fanns det två skolgårdar. En för majoritet, det var katolsk byn, den tillhörde till hertigdom Lothring, därför var det katolsk. Grannbyn var protestantisk, det tillhörde Nassau, Saarbrücken, som var protestantisk efter Westfaliska fredens indelningen. Men vi hade två skolgårdar och vi fick inte leka, i mitt fall, med de protestantiska barn. Även om vi bodde kanske i samma hus. Varför? Ja, de tror på annat sätt. Min far, jag minns det, blev borgarmästare i 68 i november, så vi talar inte om 100 år tillbaka. Och det första han gjorde att ändra på det. Och den katolska prästen, som han var mycket nära vän med, kom hem till oss och skällde ut min far att han förstörde tron i byn. Jag tycker det är viktigt att vi berättar sådana historier som vi kan se hur det här gått fel. För att vi missförstått någonting viktigt här. Och detsamma gäller ju också vårt pluralistiska samhälle, vårt möte med människor från andra trosriktningar. Alltså inte kristna, det är ju hemmaspel egentligen. Men med muslimer, med judar, med buddhister och så vidare. Men också med de här knowns, majoriteten i Sverige, som inte tar del av något kyrkligt liv, men som i sin stilla hörnan kanske längtar efter att kunna uttrycka den kärlek och den tro som Gud har gett dem. Men jag säger inte att detta är enkelt. Det är svårt att lyssna. Det är svårt att hantera annorlundaskap. Det är svårt att möta den andra som den andra. Men om vi inte klarar det, hur skulle vi då kunna ha förväntningar på Gud som den radikalt andra? I parentes, det finns en debatt i filosofi och teologi, om Gud är den totalt andra eller den radikalt andra. Jag tycker den Debatt är intressant. Den är påverkad av en litauisk-fransk filosof, Emmanuel Levinas, som pratade på franska om Dieu som tout autre, den totalt andra. Jag delar inte denna synpunkt. Om Gud hade varit totalt annorlunda, kunde vi inte ha en gudsrelation. Men Gud är definitivt radikalt annorlunda. Så radikalt annorlunda, att vi kan inte stoppa Gud i fickan och dra fram Gud när det passar oss. Vi står hela tiden i vårt gudskärlek inför utmaningen att hantera det radikalt annorlunda. Och hur skulle vi våga hantera det om vi inte klarar även annorlunda skap oss emellan? Här finns, tror jag, de utmaningar som vi står inför idag.
En fjerde punkt, at tale mer konsentreret om kjærlighetens og troens fyra dimensjoner. De fyra ømsesidig og forandre beroende relasjoner til medmennesker, til Gud, til Guds skapelse og forsoningsprosjekt og til det egne jaget. Man kan ikke elske en av de dimensjoner. Man kan ikke tro bare innom en av de relasjoner. De henger ihop. Jeg forsøker å vise noen eksempler på dette. Vi kan skilje dem, men ikke utskilje, eller separere. Vi kan utskilje dem, men ikke separere dem. Johannes av Korset, for mange hundre år siden, ble fruget en gang. Hvor skal jeg børja? Skal jeg børja elsker Gud, eller elsker den fattige som står utenfor domkjøkene i Sevilla, og som samler brød, ikke penger? Og da ser Johannes av Korset, spiller ingen rolle. For om du börjar med Gud, då lär du dig relativt snabbt att människan ingår i denna relations, i detta relationsnätverk. Om du börjar med den fattige, då ser du snart att du inte räcker till. Och då kommer andra och Gud och din egen otillräcklighet också fram. Så det spelar ingen roll var du börjar. Förresten i Hammarskjölds vägmärken finns också en liten sats som pekar på samma innebörd. Så inom kärlekens sammanhang spelar det ingen roll var vi börjar. Vad är dock besvärande för oss kristna är att vi talar sällan med dynamiska ord om självkärlek, inte egoism. I mitt numera rätt så långa liv har jag träffat många ungdomar som fantastiskt nog har tänkt att viga sitt liv åt Gud. Och gör allt för de andra. Gör allt för Gud och för Guds skapelse. Men glömmer sig själv. Och förtvinar och bryter samman och blir sen nons eller vad vet jag, allt möjligt annat. Det gör mig ont. Och jag tror att vi vuxna, om jag får prata oss emellan, har ett ansvar att hjälpa våra barn, framförallt de som drabbas av Guds närhet, att se att självkärleken, till skillnad från egoism, är något nödvändigt att ta hand om. Igen kan vi lära oss från icke-kristna filosofer, Foucault, Michel Foucault i Frankrike, talade om den nödvändiga sorgen om sig själv. På tyska, fürsorge för sig selbst. Vi ska inte glömma detta. Det har vi varit svag i den kristna traditionen. Eller vi har överdrivit totalt och går på alla självkurser. Och då glider det ibland farligt nog till egoism eller egocentrism. Det är inte lätt att navigera inom de fyra kärleksrelationerna. Men om vi splittrar dem riskerar vi att amputera oss. För att alla hänger ihop. Kärlek är en. Jag har bott 6 år i Oxford och C.S. Lewis's The Different Loves har inte gjort oss en tjänst genom att säga att kärlek var olik. De hänger ihop. Till slut menar han det också, men han uttryckte sig farligt tycker jag. För att han påstod att vi måste skilja mellan, lite som i Lund för 100 år sedan nästan, mellan agape-kärlek och eros-kärlek och så vidare som Anders Nygren har försökt hantera då. Anders Nygrens motivation var att skilja mellan egoistisk självkärlek. Jag säger någonting snart om honom. Han menar väl, men han kunde inte föreställa sig att människan hade någonting att komma med till Gud. Anders Nygren var en av mina företrädare i Lund som blev gammal, som alla lunda, fast nästan alla lunda teologer, som var världsberömd när jag åkte till Kina och talade om kärlek. Hade de läst Anders Nygrens bok i samma i Afrika, den översätts Eros och Agape heter boken, den översätts i 100 språk eller vad. Men jag tycker att hans slutsats är fel. För han åtskilde kärleksdimensionerna istället för att se hur de hänger ihop. Hans rädslan var att vi skulle påstå att vi är någonting. Ja, men vi är ju någonting om Gud älskar oss. Då kan vi inte säga att vi är ingenting. Så hela tiden hos Augustinus,
bitvis hos Luther, mye hos Anders Nygren, var problemet, hva gjør jeg med meg selv? Jeg inngår i denne kjærleksnettverk. Men det er ikke lett å hantere dette, og det behøver vi hverandre. Sammenfatter de punktene, jeg skulle påstå at først innom kjærlekens sammenhang kan troen fungere. Derfor burde kjærlek alltid komme i første hand og ikke tro. Tro har overvurderet i vår tradisjon. Kjærlek har undervurderet. Det kan vi rette til. Og når vi har over 1000 år tradisjon her omkring oss, kanskje er det beste plass å se dette. Men jeg mener en gang til ikke billig kjærlek. Jeg mener dyrbar kjærlek. Der vi står til disposisjon i et dynamikk som vi ikke behersker. Og Guds rikes kjærlighetshemmelighet er jo precis dette. At vi vet at det er på gang, men vi har ikke fasit i fikkeren. Så at inngå i en kjærleksdynamikk betyder at vi overgir makten at beherske den. Det kan vi gjøre med troen uten kjærlek, men med troen innom kjærlek kan vi ikke gjøre det. Det fører oss til femte punkt, Jesu veg av kjærlek og Guds rike. Igjen har mange teologer under 2000 år påstått at Jesus har kommet med en ny kjærleksteologi. Dette er nonsens. Jesus har ikke kommet med en ny kjærlek. Han har kommet at bekrefte den kjærlek som hans tradisjon har lært honom om. Låt meg sitere litt ur Bibelen. Fra 5. Mosebok, Deuteronomium, kapittel 6, verses 5 og 6. Hør Israel, Herren er vår Gud, Herren er en. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, med hele din sjel og med all din kraft. Og från boken Leviticus. Om en invandrare slår sig ner i ert land, ska ni inte förtrycka honom. Invandraren som bor hos er ska ni behandla som en infödd. Du ska älska honom som dig själv. Ni var ju själva invandrare i Egypten. Jag är Herren, er Gud. Och Jesus på flera ställen i evangelierna, men låt oss ta Lukas kapitel 10, säger till den laglärde som frågade honom vad var det viktigaste bud. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, med hela din själ och med hela din kraft och med hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Och Jesus tillägger, det är rätt. Gör det, så får du leva. Sedan berättar Jesus om den barmhärtige Samarien, alltså om Samarien, en människa som på grund av sin etniska och religiösa tillhörighet egentligen inte skulle kunna vara barmhärtig per definition, men som var det. Kanske i detta sammanhang är det intressant för oss att komma ihåg när våra muslimska medborgare och muslimerna i världen talar om Guds kärlek, då talar de om Rahma eller Rahman. Och det betyder kärlek som barmhärtighet. Gud är den kärleksfulla barmhärtige. Även då dem bekräftar, precis som Jesus, den gamla judiska visheten om Guds kärlek och befallning. Kärleken är barmhärtig eller den är inte. En tro som står i kärlekens tjänst tenderar snabbt att bli obarmhärtig, som vi redan sett. Men Jesus är trogen kärlekens väg in till döden. Här är det kanske också en punkt där man kunde städa upp lite i våra teologiska krummelurerna. Ofta tar vi med medeltida teologerna tänkande så här att Gud har krävt Jesu död som gengäld för våra synder och skulder. Här bestämmer alltså vår tro på våra synders makt Guds vilja, men inte kärleken. Jag tror här måste vi städa upp. För i evangeliet berättas inte att Gud eller Jesus ville eller kräver Jesu död. Men det talas om Jesu trofasthet in till döden. Det är någonting annat.
En Gud som krever Jesu blod ingen kjærleksfull Gud. Jeg kan ikke ha noen tillit til den. Så Gud som kjærlek, tenk på Johannes breven, Johannes evangelium, Gud som kjærlek kan ikke kreve en menneskes død. Det visste jøder redan fra berettelsen om Abraham og hans son Isak, det såkalte Isaks offer. Men Gud innbyder alle mennesker at gå kjærlekens vei. Og det kan innebære døden om vi er trogen. Men det er en annen sak enn at lengte efter døden, så at vi tvetter ren på noen ting. Så stunden får ikke bestemme over kjærleken, utan kjærleken skal avsløre synden og syndens makt. I den andre tilfellet hadde det vært poenget å tale om avsynden også, men vi kan ikke gjøre alt her nå på morgenen. Så hur kan då kärleken förändra världen och våra fyra relationer och oss själva? Låt oss titta kort på var och en av de relationerna. Vad betyder det att älska Gud? Vad innegår i kärlek till Gud? Först och främst att vandra med Gud utan att veta allt om Gud. Att lära känna Gud i stillhet, bön, rörelse, blick på andra och på universum. Att jämföra andra människors gudserfarenheter med mina, att lära från varandra. Att läsa och meditera över Israels och Jesu gudserfarenheter, över muslimska gudserfarenheter och så vidare. Framförallt om Jesu uppståndelse som den centrala erfarenheten av Guds kärlek. Att Gud är trofast också in till Jesu död, precis som Jesus. Och då uppstår en ny dynamik som vi alla är avtagare till. Kärlek till varandra. Att vara öppen för de andra omkring mig samt de andra som delar med mig i denna värld och vår gemensamma hem. Det glömmer vi. Att det är vårt gemensamma hem. Dessa andra inkluderar även de döda. Och de inte även födda. Det betyder generationernas sviterna. Vi alla ingår på ett eller annat sätt i detta gemensamma hem. Och i en one world context, där kärleken är en, angår allas öde mig och mitt öde dem. Nu är ingen av oss kapabel att hantera alla och allas hela tid, men det gör ändå skillnad att är medveten om denna samhörighet. För då blir vår migrationsdebatt en annan. Självklart kan inte hela världen komma till Sverige. Även om Sverige är så stor är det för lite. Det vet alla. Men det betyder inte att inte hela Sverige bär med andra länder och kulturer ansvar för hela världen. Och den debatten, den för vi inte. Och det tror jag har vi som kristna ett ansvar. Vi vet att Gud skapar inte världen på skoj. Men att världen är sammanhang av Guds rikes ankomst. Hela världen, inte bara Visby. Och i Visby vet man ju att världen och kyrkan är större genom skut och så vidare. Det tar oss till Guds kapelse. Hur ska vi älska Guds kapelse? Arbetet med klimat och med klimatförändring ingår i kärlekens arbete. Och här mitten i Östersjön kan väl ingen påstå att inte Östersjöns lidande och framtid har inte med Guds skapelse att göra. Vi är, och framförallt ni här som bor här, har ansvar i första hand att berätta för världen vad som pågår i Östersjöns syrebrist och så vidare. Om ni bor här kan ni inte blunda för den våldtäkt som har gjorts åt Guds skapelse omkring er. Och det är samma, kan ju hitta tyska exempel och andra. Men ni förstår vad jag menar. Guds skapelse och försoningsprojekt är kärlekens arena. Och där kan vi inte blunda när den förstörs. Det kan ju vara, vi har inte facit i händerna som vi sa det, men det kan ju vara att Guds närvaron är tänkt även att inkludera Östersjön och Östersjöns landskap och
så vidare i Afrika och i hela världen. Och sen igen kärlek till det egna framväxande jaget. Som sagt, inte egoism. Men det viktiga här, att som i alla de andra relationerna, ger vi oss också rum och tid. Vi är inte färdiga, som vi hörde idag i läsningen och i predikan. Vi är på väg, vi blir tillsammans. Vi har inte besiktning av oss själva. Och denna dynamiken, den gör oss ångest, för vi kontrollerar inte den. Men vi kan hantera den i kärlekens tecken. Och inte i isolerade troshandlingarna. Kristna är ofta inte benägna att fatta detta sammanhang mellan kärlek till Gud, till medmänniskor och till Guds skapelse och försoningsprojekt. Man förväxlar tro med kärlek och trons iver med kärlekens hemlighet. Intressant är då att Jesus väckte motstånd när han festade med andra, helade folk under sabbatsvila eller drog sig tillbaka i stillhet för att be. Även Jesus behövde rum för sig själv, för att skydda sig själv. Och som redan sagt innan, det spelar en roll var man börjar. Sjätte punkt, och ingen oro, jag kommer till slut. Kärleksinstitutioner. Jag skulle försvara tesen att kyrkan skulle kunna vara en kärlekens institution. Då kunde man direkt säga det, dumheten. Hur kan någonting så dynamiskt vara en institution? För institutionen är ju per definition det som stöder, som upphäver dynamiken. Men det stämmer inte. Vi behöver institutioner, för vi kan inte uppfinna varje morgon kärlek på nytt. Vi måste ha en kultur av kärlekserfarenhet som vi delar med varandra. Och det är en av huvudpunkterna i kyrkans liv. Så kyrkan måste fråga sig varenda morgon på nytt, och alla vi som är kyrkan, är vi en kärlekens institution dit människor skulle kunna vända sig när de söker leva på kärlekens väg? Kan vi säga som Jesus, kom och se? Så innan vi har stora missionsteorier är det kanske bättre att börja lite mer utmyggt. Kan vi säga? Var kan vi säga? Hur kan vi säga? Kom och se. Men vi behöver inte bara för de andra, vi behöver det för oss själva också. För att våra barn kan växa in i en kärlekens kultur. Vi behöver en kärlekens atmosfär. Vi behöver utveckla ett kärlekens språk tillsammans. Och igen, Gud har begåvat alla människor med kärlek. Så det finns gott om vetskap och kunskap. Men vill vi lyssna? Men att älska Gud, Guds kommande rike och att tjäna rikets ankomst betyder ju att bedöma allt och alla inom kyrkan i kärlekens och barmhärtighetens ljus. Och här kommer någonting intressant i de valrörelserna idag. Imorgon är val i Österrike och sen om 4 veckor i USA. Kärleken arbetar alltid för och aldrig emot människor. Här är min första test. Vilken väg man går. Alltid för och aldrig emot. Kärleken utesluter hat, dock inte kritik och självkritik. Kärleken förvandlar våra inställningar till alla andra och till Gud som den radikalt andra. Gud vill ha gemenskap, det sjunger vi om idag. Så diakoni, undervisning, stillhet och lyssnade, andlig väglighet, möte med andra, annorlunda skap, gudstjänstens olika former, möjligheter, musikens hjälp, mission och kärlek, andlighet, alla de mötesplatsformer ingår. Jag kan inte deklinera och konjugera dem alla här. Men en är viktig att säga några ord till. Det är att alla tjänster inom kyrkan måste kontrolleras om de tjänar kärleken eller om de tjänar maktförhållanden. Det är ingenting fel med makt, men det är fel om makten står inte under kärlekens överhoghet. En makt som bestämmer mot kärlek är inte kärleksfull och inte barmhärtig. Familjen. Hela debatten i svenska och andra länder om familjen, vad utgör en familj och kärnfamilj och allt detta. För oss kristna är det ju relativt gammal skåpmat. Jesus är del av en patchwork-familj, hur ens man vrider och vänder detta. Så låt oss
slutte oroa oss over at det finnes ulike familieformer. Det spiller ingen rolle om det er mamma, pappa og to barn eller 100 barn. Eller jeg treffet min frus kusin på bokmessen i førre år. Hun har 12 barn og en adopterer til. Og det gikk bra. Hvorfor holder vi på hele tiden at forsøke å bestemme dette? Der kan vi, ikke som en hippie, men enda i 68 års andan, se, låt kjærligheten blomstre og se hva Gud gir oss for kraft at hantere våre ulike familieformer, i stedet for å definere hvem er inne og hvem er ute. Dette er ikke kjærligheten. Vennskap er også normalt nevnt som en kjærlighetsytring. Men vennskap kan også være en slags mafiost forholdende. Der det er en korrupt forholdende, der vi deler opp verden blant venner mot andre. Med andre ord, alltid når kjærligheten blir vendt mot andre, opphører det å være kjærlighet og barmhjertighet. Det er bra å ta som motstokk. Skolen, ulike foreninger, sport, musikk, alt dette er potensielle kjærlighetens institusjoner. Men kirken, på grunn av hva vi har å bidra, hva vi er kallet til, måste i første hand vise at den er kjærlighetens institusjon og delta i denne dynamiske forandringen av verden uten å beherske det. Og nå siste korte punkten om fremtiden og vårt håp. Jeg tror det er viktig at vi skiljer mellom håp som Guds gave og våre ulike forhåpninger, hva vi skulle gjerne ha, at vinne lotteriet, eller mine barn gifter seg rike, eller at jeg blir den største teologen, eller sånne saker. Dette forhåpninger, det er ikke mitt håp og kristen håp at gjøre, for even kristen håp, precis som kristen tro, står under kjærligheten. Og da innser vi at ingen menneske kan hoppas bare for seg selv. Da misser vi jo hele poenget. Går vi hoppets og kjærlighetens vei, er vi innblandet i de fyra sammenhengende, ømsesidig nødvendige dimensjoner av relasjon til Gud, til hverandre, til Guds prosjekt og til oss selve. Men vi har ibland i den kristne tradisjonen behandlet hoppet ille gjennom å redusere det hva hender til min sjel efter min død. Igjen, vi hørte jo noe respektive tekster i dag i gudstjenesten. Det kristne hoppet handler ikke om kjærlighetens reser efter død, men den handler om Guds kjærlighet redan innan døden. Ingen av oss vet hva som hender efter døden. Visste vi det, skulle vi slutte å være mennesker. Vi kan ikke vite dette. Men hva vi kan vite er at vi har fortrøsten at kjærligheten er nøkkelen til evigheten redan nå. Ikke i sin forlending, men at vi er med i denne dynamikk og dras med i dette. Og da kan det ikke redusere hoppet bare til min sjelens vei. Men om vi taler sjelens språk, og det gjør jeg gjerne, og det er viktig i sjela vårt, even i psykologi og så videre, da måste vi åstadkomme igjen at måste vi se at sjelen er menneskens relasjonssentrum som Gud skapet oss før. Og da er dette sentrum jo det som ikke slutter med døden, men vi kan ikke ha makt over dette bortom døden. Men vi har gjennom Jesu oppståndelse denne fortrøsten at vi inngår i en prosess, en flerdimensionell prosess, hvilke dimensjoner er mer enn de tre som vi normalt behersker, eller mer enn de fem som kjernfysikere tror at de behersker. Men det er kanskje enda en bra sett å komme inn og se at det finnes en flerdimensionalitet som har med Guds nærvare å gjøre, og som er ikke begrenset av døden, even om vi ikke har makt just nu bortom detta. Och då kan vi också befria förhållandet mellan himmel och jord. Att vi väntar inte på ett annat universum, en annan kosmos, en annan värld. Det citerades i biskopens predikan i dag från uppståndelseboken. I uppståndelseboken står det: se, jag gör allting nytt. Inte, jag förstör allt och börjar på nytt. Det står inte det. Det kristna skapels- och försoningsprojekt hoppet är att Gud förnyar denna
universum, dette universums prosess gjennom og med oss, og ikke mot oss. Og vi skal ikke gjøre som den gnostiske sekten ungefär samtidig med den første kyrkans seklen, som trodde at denne verden var for the dogs. Och sen måste komma en ny värld där vi ska gå som är ren och fin och motsvarar alla våra förväntningar. Nej, den värld vi hoppas på innehåller även denna. Det finns ingen framtid i Gud bort från denna världen. Därför måste vi ta denna världen som gudskapelse på allvar, även om vi inte behärskar den och behärskar dess framtid, men vi är bjudna att hjälpa till att Guds rike kan komma. Så se, jag gör allting nytt. Vår fråga därför är, vågar vi säga till andra på Gotland och i världen, kom hit och se hur vi älskar varandra, världen, Gud och oss själva. Tack för tålamodet. Werner, för denna inspirerande föreläsning. Det är mycket vi bär med oss, tror jag. Jag har särskilt fastnat för det du sa om det radikala i Gud och Guds relationen och hur det också behöver, vi också behöver härbärgera våra olikheter och innesluta det i vår Guds relation. Där har vi en utmaning. Du ska få med dig ett kärlekens tecken, ett trons tecken och ett hoppets tecken. Det är ett gotländskt gårdskors. Det här finns och fanns i större utsträckning, men finns fortfarande på flera gårdar på Gotland. Det var det man reste när man hade övergått till kristen tro, som ett tecken på att vite krist härskade på gården. Och då finns det en... Det här ska nog föreställa världen, tror vi. Det kan också vara solen, för säkerhets skull, när man gick över från soldyrkan till kristen tro. Men idag kan vi tolka det som Guds värld, hela Guds värld. Och det är ett praktiskt rese, en praktisk resestorlek, till skillnad från de äkta gårdskorsen då. Tack så mycket, Werner.